Förra sommar så tog Martin Entenäs med mig upp till Ångermanland. Ut, rätt ut, mitt i naturen. Ett naturreservat som var asfint. Det jävliga var att utanför det här naturreservatet så såg det ut så här. Hallå! Hallå! Lyssna på mig! Hur ska vi fixa käken? Men det rör sig faktiskt ibland där nere bland träden. Det finns en och annan kvar här. Och här kommer vi med Arvid och Åsa som bor här uppe. Det sägs ju att det planteras två nya träd för varje träd som tas. Och att det aldrig har funnits så mycket skog som nu. Ni kanske har sett reklamen för grön bensin. Där man ska göra bensin av träden här uppe. Och allting kommer att bli så klimatvänligt och sådär. Jag vet inte, ja. Men Arvid och Åsa, de tror ändå på en framtid här uppe. Min första fråga blir så här. Vad fan bor ni här för när ni kan bo på Södermalm? Bra fråga, Stefan. Bra, visst var det nu där? Det har de kommit att ha svårt att svara på. Så att kunna vara här och liksom kunna leva i det här. Att man behöver inte dra in lika mycket pengar för att leva här. För som du säger, omkostnaderna är ju mindre. Du har ingen lån. Alltså, lån kan du ha på ett hus, men det är inte 2 miljoner utan det är 200 000 kanske istället. Då. Ja. Och du kan odla ditt potatisland om du vill. Det klarar vem som helst nästan här uppe. Och ha liksom, du kan ha vara självförsörjande med potatis. Det... Om man vill. Om man vill. Man behöver inte. Det finns ju, och det är det som finns. Det finns ju massa bra lokala entreprenörer som gör alltså andelsjordbruk, och det finns bondens marknad. Du kan få tag i väldigt fina råvaror. Alltså som hötorgshallarna kan ju slänga sig i väggen jämfört med våra bondens marknad som är här nere. Det är liksom 10 lokala bönder som har två. Jag inser det mer och mer det här, att det här lugna som ändå känns som ligger över sådana här ställen, att man hinner med lika mycket om inte mer, och sen så är det mer harmoniskt att man har tid att prata. Arvid är elektriker och Åsa är finsnickare. Hon gör massa fina inredningsdetaljer och sånt till fönster och dörrar. Måste ha hårt virke. Men de verkar klara sig bra där uppe på det. Jag blir jävligt imponerad av dem. Tycker det är kul med unga människor som vågar vara kvar i glesbygden. Det finns många fördelar, säger de. Det finns väldigt många människor i min närhet som jag skulle kunna ringa vilken tid på dygnet det än vore, för stort eller litet. Och det är en trygghet jag inte skulle vilja vara utan. Åsa, du är finsnickare och har massa träbitar här som du vill visa. Alltså... vad som är träkvalitet. Och så har jag en bit här som du tycker då inte är träkvalitet utan en slags skräckexempel. Hej, jag tycker det? Ja. Det här är det, så här ser planken ut på Färingsö trä och bygg. Det är så här, kolla då! Ja, håll den där och för att ställa skärpan lite av. Okej, stora... årsringar. Ja, det växer för varje årsring är ett år då. Det växer fort som fan. Men här då, här menar du mera, det är tyngre. Ja, precis. Det är både, det är allt annat. Aha. Än det där. Ja, det här, du tycker vi tar bort den. Du mår inget bra när du ser den här. Nej, men det beror på vad man ska tänka att man ska använda det till. Det här är ju extremt... Ja. Ja, skit i det. Ja. Ja, men det här är ju också... Det här är ett gammalt... en golvplanka. Jaha. Som är... Du ska göra en golv... Eller det är... Nej, alltså det här golvet har jag legat någonstans för... över 150 år sedan. Och innan det växte den ju. Så den här kan man nog tänka sig har växt någon gång på 1500-1600-talet. Mm. Och då... För jag vet inte vad... Han är så bakis här, men han... Visa här. Ser du? Ja, vänta, jag måste bara ställa skärpan. Så. Det är svårt när det är så darrig. Automatik kör jag inte med. Ja, den där, håll den där, det är jättebra. Det är väldigt täta årsringar. Ja.
Det finns sådana där träd kvar i svenska skogen, men då måste vi ju låta dem vara och inte göra liksom brems jävla energibensin av det. För 70-80 år sedan arbetade 1 miljon människor i skogen. Idag arbetar 40 000 människor här. Pengarna stannar inte kvar här. De försvinner till aktieägarna och de bor inte här. Det här moderna skogsbruket är en förlust för Sverige. Det är en ekonomisk förlust och en biologisk katastrof. En ekologisk katastrof. Sluta! Hur skulle vi göra då om du fick... Nu får du ändra på det här. Imorgon vill vi se... Ja, Torstens sätt. Imorgon så lägger vi om skogsbruket på det sättet att det får 4 uppdrag. 1. Öka kolinlagringen. 2. Öka den biologiska mångfalden. 3. Låt kapitalet stanna kvar lokalt och investeras i lokal utveckling. I förädling till exempel skogar, husbyggnadsfabriker eller vad det kan vara. De 3 kraven skulle ställas på allt skogsbruk. Ja, för du menar... Ja, förlåt. Jag har inte räkningen. Det är självmord här att hoppa över fjärde. Ja, fjärde är ju att förstatliga bolagsskogarna, men förfolkliga dem sen. Ja. För staten och kapitalet är lika illa på att sköta naturen. Det kommer alltid ut vinster, sopor och förstörelse. Det fjärde är återskapa allmänningar kring bolagsskogarna så att vi får in det som vi kallar för en demokratisk utveckling. Civilsamhällen där man gemensamt på byanivå tar hand om jordarna och skogarna som man gjorde gammalt på det sättet, fast i moderna former. Ja, så talar alltså Torsten Laxvik. Han är en skogsbonde som har kor på skogen. Vi kallar honom för Torsten Slaktvikt för att han... Ja, han slaktar ju korna då ibland, va? Vilket man måste göra om man vill äta kokött. Det där kan vi prata om någon annan gång. Jag tycker det är bra med sådana bönder i skogen. De behövs för klimatets och vår livsmedelsförsörjnings skull. Men han är prästson och väldigt vältalig som sagt. Och, jag tycker man ska akta sig lite för att vara för magisk ute i skogen. Man blir helt slut efteråt med honom. Han är liksom helt pumpad. Ja, jo, men jag håller... Jo, men jag hajar nog när ni far efter. Men jag menar... grejen är att jag söker mig ut i skogen är nog mycket också bristen på nätverk i stan, om man säger. Och nätverken i stan går sönder mer och mer. Jo, men alltså, om man säger så här, ja, utan att bli religiös eller någonting, så är det ju här faktiskt, så måste man ju uppfatta det här som att vi är del av något gudomligt eller sådär. Det är någonting mer än en social gemenskap. Det här är en totalitet. Här kan jag sätta mig och här är jag en del av skogen. Jag är skogen. Säg det en gång, Stefan, för att höra. Jo, säg det nu. Måste jag det? Ja. Guru Torsten Slaktvikt. Måste jag? Nej, men det är väl lite så. Känner du att du känner dig utanför för ditt sammanhang så? Ja, det gör jag. Då ska du bara veta att om det är så att du funderar så kommer vi att se dig när du kommer till oss. Är det sant? Det är verkligen sant. Man kan ju skämta om det och göra sig rolig på det, att vi alla känner alla den grejen. Men det är ju en trygghet som jag inte skulle vilja vara utan. Det är en jättestor fördel med det som ger mig ett sammanhang. Att man är en del av något helt enkelt. Ja, av någonting större. Nej, men faktiskt. Ja.